Ja, den här veckan är det fullt fokus på hälsovård och just nu så pågår ju JP Morgans årliga hälsovårdskonferens där bolag och investerare från hela världen samlas. Och direkt från San Francisco så har jag med mig Kristoffer Sundman, förvaltare på Handelsbanken. Välkommen till EFN. Tack så mycket, tackar. God morgon får jag väl säga här. Det är klockan 6:30 på morgonen. God morgon. Hektiska dagar och hur är stämningen på plats, Kristoffer? Nej, men sentiment är faktiskt väldigt bra, det får jag säga. Väldigt positivt och det är en positiv stämning och det är framförallt efter att de här Trump MFN är bakom oss just nu, så att det är ganska positivt generellt. Vad är det som gör det här eventet i San Francisco så populärt? Nej, men det bästa är väl så att säga, både från investerare och företag, för att företagen är att de är på plats och att bolagen är här med sina top management. Och de är ju inte bara här för att träffa investerare utan de träffar ju också för BD, business development, för bättre samarbeten, licensskrivningar och även för potentiella uppköp, M&A. Så att det är väldigt aktivt på både investerarsidan och från företagssidan. Och då är det verkligen, det är beslutstagarna som är här och det är viktigt att bilda nätverk med dem. Finns det något som sticker ut i år tycker du jämfört med tidigare år? Någonting som var mest efterfrågat, som var faktiskt mest folk som lyssnade på, det var över 1000 personer och det var trängsel att komma in. Det var Dr. Ost som hade en paneldiskussion och han stack väl ut och han var i god ordning, så att hade han väldigt tydliga budskap att det här måste ändras med priser och att framförallt han förde en väldigt politisk debatt också kring det här med Minnesota, så att det var väl inte så mycket intressant, men det var väldigt svajigt och svängde hit och dit, så att säga. Men det var väl den som mest besökt av alla. Och vad är största snackisen därifrån utöver det? Nej, men det är väl att de kommer fortsätta försöka ta hand. Men nu är man inte på att man ska gå på läkemedelsbolagen längre utan i det här läget, utan det är att gå på istället det som man uttryckte det, som maffian som stjäl hälsopengar i USA från de som behöver hälsovård. Det är det man ska gå på nu och det är det man gör i Minnesota. Så han tryckte väldigt mycket på det här och nu har vi gjort en deal med läkemedelsbolagen. Nu har vi en deal på 3 år, så att nu hoppas jag att de ska leverera. Gör de inte det så får vi titta över igen, men nu har vi fått en öppen och rak diskussion och de har lovat oss att se över prissättningar och sånt här. Så att det känns betryggande i det läget, så att säga. Sen får vi se var övrigt hamnar. Och utöver hela MFN-diskussionen och Dr. Oz, vilken bolagspresentation har hittills lockat flest investerare? Nej, men det som har lockat, som kanske förvånar lite grann, det är de här bolagen, om man tar Pfizer, Merck, Bristol Myers, var väldigt välbesökta, mer än vad de var för ett år sedan. Och det har varit en väldigt stor oro för patentutgångarna och det går ju ut väldigt mycket patent fram till 2030 för de här bolagen. Men värderingen är ganska låg och nu har man gjort ganska många förvärv och man har visat mycket i sin pipeline, så att jag ser ett intresset för de här att se. Är det kanske någonting att köpa in i? De kommer inte kunna leverera någonting nu, men att de här patentdiket så att säga, kan man fylla. Så att det där var ett stort intresse, så att säga. Och det är lite mer value-spel då, än tidigare, att man vill ha någonting som är stabilt. Och du nämner apropå intresse, så tänker jag, hur ser intresset ut för de svenska bolagen som presenterar i dagarna? Det är många bolag som är här. Nu ska jag ärligt säga att jag har inte åkt till San Francisco för att träffa de svenska bolagen, men man träffar på många av de svenska bolagen, dels på flyget hit och emellan möten och sånt här. Och de säger åtminstone att de har väldigt stort intresse och de har både intresse från investerare och att göra affärer i övrigt också. Så att, Ja, och det har ju varit en del budrykten i vanlig ordning som det alltid är runt den här konferensen. Och igår så kom ju nyheten att AstraZeneca förvärvar amerikanska Modella AI. Och det här är då ett rent AI-bolag egentligen, tolkar det som. Kommer vi se fler bud i dagarna och tror att det här är någonting som är positivt för Astra? Ja, men definitivt så kommer vi nog se mera bud. Jag tror att det är väl en möjlig sak som folk kanske förväntat att det skulle vara flera bud, fler M&A-aktiviteter i början på den här konferensen. För det har varit historiskt mer än vad det varit nu. Men nu verkar det poppa upp med sådana här. Så att jag tror vi kan se mera. När det är specifikt Astra, så har ju Astra ett fokus på att man är ju också Digital Lighthouse, som är en benämning på att de är en av de ledarna idag på just digitalisering. Och de har ju ett AI-samarbete redan idag i Kina med CSPC och de vill ju fortsätta utveckla det här. Så det här förvärvet ligger i linje med vad de har aviserat. Och det här gör ju att man kan minska på kostnaderna inom forskningen och få snabbare resultat också. Så att det ligger i linje med vad de har sagt tidigare.
Och de presenterade ju även häromdagen. Vad fick du för intryck från Astras presentation? Nej, men de är väldigt konfidenta. Det har ju varit väldigt diskussioner runt de här 80 miljarderna som de har guidat. Och där har ju nu ett konsensus har ju nått upp till de här nivåerna. Och kursen har ju också gått starkt mot sektorn under det senaste året. Och där finns det kanske förväntningar att man ska få se någon upprevidering av nya bättre mål. För nu har marknaden tagit till sig det här att man var ganska skeptisk till för om man backar tillbaka efter 2 år. Så att vi får väl se. Det kommer ingenting där, men man var väldigt konfident om man kommer nå sina mål och att det fanns lite möjlighet att kunna göra någonting åt det där. Så att jag tycker det var bra. Det var en bra mottagning, det var positiva frågor också under presentationen. Och även Novo Nordisk var ju där och där har ju aktien repat sig nu efter fjolårets turbulens lite grann. Men hur går snacket runt Novo? Nej, men det är ju, man märker när man är här i USA att det är, och framförallt här så är det, om man tittar på bara tv-reklamen så är det ju Novo är ju ute och driver väldigt mycket tv-reklam just för sin tablettform, Wegovy-tablett. Och där man går ut och säger att ta den här dagliga tabletten, 14% viktnedgång på 12 månader. Och taxibilarna runt omkring här i San Francisco, många av dem kör omkring med skyltar, digitala skyltar. Och de är stripade på sidan, just det här med att du tar ett till och du går ner i vikt. Så att det är en väldigt tryck och det är en skillnad med Novo. Nu går man ut och marknadsför sig väldigt tungt. Det har man inte gjort historiskt och det är väl en skillnad med nya vdn. Och det är klart positivt. Sen får vi se om det här utmynnar i att det tar tag i försäljningen också då. Men är det så att det faktiskt når rätt patienter också så att du inte faktiskt överbehandlar folk som bara vill gå ner i vikt? Utan att det faktiskt är till sjuka patienter. Nej, men den risken finns väl alltid, men är man inte en patient som behöver det, utan om man gör det bara för sin egen skull, då betalar du out of pocket. Då har du ju inte någon reimbursement på den eller statlig subvention. Mm. Så att de som behöver, de får betala en väldigt liten summa, åtminstone i USA då. Och förhoppningsvis sen även i andra länder då. Ja. Hur ser förväntningarna kontra verkligheten ut så här långt för er? Är ni nöjda eller besvikna med besöket? Nej, men vi är positiva. Vi ser fortsatt den stora snackisen självklart när vi pratar om Novo, det är obesitas. Där var det ju, dels har jag lyssnat på en paneldiskussion där olika ger sin syn på det. Då höjdes estimaten upp till $200 miljarder peak sales. Och vi ser också att Lilly kommer också med sin orala orforglipron som förmodligen blir godkänd under Q1. Kanske lansering då i Q2. Så det kommer bli väldigt tryck. Sen har vi ju OTC-marknaden. Då är framförallt med att semaglutid går av patent i mars i Kina. Så det påverkar väldigt lätt. Så att obesitasmarknaden ser spännande ut. Det kommer vara jättestor prispress. Men det kommer vara en stor volymtillväxt. På onkologisidan så ser vi väldigt positivt också. Flera företag som har varit ute och pratat om sin pipeline. Och även Merck med Keytruda som ser att de kan fylla det gapet där också. Så att det finns mycket som kommer och inom hjärta och kärl finns det också flera bolag som kommer med väldigt intressant data. Så vi ser klart positivt till på framtiden här. Spännande att höra. Tack snälla Kristoffer för att du gästade.